Om du tittar på isen så är det ju aldrig sett så här mycket linjer på en is. Jag är ingen material i det, så jag vet. Du kommer inte få mycket jobb med mig. Du snören, sa de, om man kunde få... Det var ju ingen material i det, alltså. Nej, jag vet. Det är onödigt. Jag kommer inte använda handen idag. Idag blir det ju... Där gillar man ju så definitivt back. Vända två pannkakor och sen passa hem. Tja, Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Och den här gången blir det återigen hockey för hela slanten. Det har varit magiskt att hälsa på SHL-klubbarna. Men i år lämnar jag stjärnglansen i Sveriges högsta liga. Och ger mig ut i det hockey-Sverige jag gillar mest. Där glamouren lyser med sin frånvaro. Men kärleken till världens bästa sport är som störst. Jag ska ner till gräsrötterna och träffa de riktiga hockeyhjältarna. Och samtidigt ta mig an 10 olika uppdrag i 10 hallar. Och så ska jag komma back också. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Har du varit i Malmö och kollat hockey då? Nej, för fan. Där ställer åker inte jag till. Om jag skulle ner till Pantern och spela back, Robban Nordmark ska träna upp mig. Ja. Det kan väl bli bra? Ja, det blir säkert bra. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är väl bra. Kommer du ihåg att han tränade här och hoppade in som spelande tränare? Ja, det vet jag. Hoppade in ett år där. Men det vet jag också. Jag såg Linkan på TV förresten, de spelade mot i lördags. Nej, Linköping. Ja, då såg jag honom på TV. Aha, han är här nu. Han kanske vill bli sportchef. Han var ju där mot Växjö också. Han vill bli sportchef säkert. Det tror jag han får. Han kanske vill come back då. Han kan hänga med mig till Panten och spela backpar. Ja, det kan han behöva lära sig. Han lirar ihop med den där jävla norrmannen Champ och Knut. Kommer du ihåg honom? Ja. Jag lirade det här då, inte för att du kommer ihåg det. Men han var bra. Du verkar bara bry dig om de bästa. Han var ju bra, Champ. Jo, men jag lirade ju också då. Ja. Lirade du bara någon gång? Nordmark ska träna upp mig. Jag ska gå ner och spela back i Division 3. Ja. Det kommer väl gå bra utan. Ja, det kommer att gå bra. Fan, du lugnar alltid ner mig. Jag var stressad när jag kom hit, men nu känner jag så här. Ja, men det är bra. Du har den lugnande effekten. Ja, det är lugnt. Jag sticker och bara dominerar som back då. Ja, gör det. IK Panten. Panten startades av ett gäng bilmekaniker i Lund 1959. Influerade av namnet Nottingham Panthers och hör hemma i Kirsebergs ishall. Säsongen 15-16 tog man steget upp i hockeyallsvenskan. Men 2019 gick klubben tyvärr i konkurs. Och nu är de i hockeytrean Södra. Där rustar man mot toppen med SHL-bekantingar som Niklas Jadeland, Johan Björk och Jens Jakobs i laget. SHL-stjärnor som Robin Alvarez, Jens Olsson och Oskar Alsenfeldt har Panten som moderklubb. Och Oskars pappa, Joakim Tillgren, är tränare för dagens lag. Nu ska han få förstärkning i form av en riktig brunkaback. Sarg ut! Dags att hålla rent framför kassen. Idag ska jag vara defensiv back. Det är därför jag är så grundsur. Jag har inte träffat en glad defensiv back någon gång. De hatar allt. Till min hjälp har jag precis som i brödernas avsnitt tagit Robban Nordmark. Det är min favorittränare. Han var en grym back. Också inte så sur faktiskt, konstigt nog. Men han kan lära mig en del bra knep. Det här är Robert Nordmark. Robban tränade mig till att bli en målspruta i brödernas avsnittet. Nu ska han lära mig hur man boxar ut och ligger rätt. Alltså, ingen visse, ingen rem. Det är liksom... Det, ja, men det är back. Det. Och så gammal vektor. Gammal vektor, ja. Stift 45. Man kan hänga så här på henne, ingenting. Robban hade en del bra backknep när man mötte honom när han hoppade in som spelare. Då kom han gärna mot han emot den. Satt han över klubban typ så här. Så tog det, eller hur? Ja, kom över, över låren. Så. Ja, så här. Så kom han och skulle dribbla. Då blev det så där hela tiden. Alltså, så jävla irriterande. Eller åkte du och jag åkte bakom. Ja, gjorde så jag åkte så här.
hela tiden. Alltså så jävla smutsigt. Alltså mycket sådana där knep kommer jag använda på match. Det är bara åka så att bromsa lite, men ja. Vi åker dit oss. Man skulle förbi han lite. Och så bara åkte han och så bara ställde han ut bommen där. Du var ju ja, så det, jävla alltså, stark. Lidas gjorde ju så, då måste jag också få göra det. Ja, men så är det. Jag kommer ut. Jag ska ju vara defensiv back i panten. Men idag så måste man vara smart. Ja. Och då måste man lära sig att skugga. Förut fick man ju köra björngreppet och lyfta grejer och haka så här och grejer. Men nu är det bara skuggning. En puck i din vänsterhand. Hålla. I handen, håll i den. Det är för att du inte ska greppa klubban. Aha, okej. Okay. Och jag åker efter sargen här lite grann. Ja. Och du ska bara skugga mig, mellan målet och mig. Ja, så jag hänger med dig här. Ja. Bara skugga här, boom, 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 boom. Här fattar man inte varför någon blir back överhuvudtaget. Sen, när du börjar närma dig, ja. Om du kommer lite närmare här, ja. Då ska du inte sikta på min axel. Inte sikta på axeln? Nej, för om du siktar på min axel, gör det. Då flyttar jag mig. Ja. Men du ska försöka komma in framför mina händer. Så är in här, tryck så. Och så bredda det benet. Så. Då sitter jag fast. Och pucken lös. Ja, det är ett bra knep faktiskt. För många tror jag satsar på här, ja. Man vill gå in här så blir det en flyttning eller så blir det bara sådär. Ja. Och så hamnar de på axlet. Jag kommer in där. Knyp fast. Och sen kan man ta med pucken. Ja. Det här när man pratar om stick on stick. Ja. Om du ska försöka passa in åt mitten här. Ja, då gör jag sådär. Så då har jag ju pucken där. Men jag spelar fortfarande kroppen. Ja. Problemet är om jag går på puck så tunnlar du mig. Wow, så va? Ja. Man ska hela tiden... Tålamod som försvarare, spela på Betsson-märket, spela fortfarande Betsson, boom. Många är pigga idag, forwards, och så gör de någonting sånt där. Och så går man rakt, boom. Det kommer bli största problem, tror jag, Pante. Jag kommer vara sugen på att gå rakt ut. Jag ska vara lite kall nu. Kall det. Skugga, bara... skugga. Det är Lidström-försvarsspel. Skugga, tålamod, vänta till rätt läge. En mot en, genom mittzon, så att säga, in i egen zon. Okay. Då är inga översteg, utan bara skota bakåt. Så det är istället för att man ska överstega, då blir det svårt, va? Det är bättre att skota. Ja. Skota, skota. Och så vänd på framlänges. Där. Oh, där är bra. Där är fin. Det är riktigt bra. Det är 180 kilo bänk som kommer in där, så det är inte... Det kommer inte vara den bänkklassen i Panten de vi möter i Kyrum. Om man är back är det här det absolut roligaste som finns. Glas ut. Gärna slagga också. Den där var fräsch. Icing-tekning. Forward ska vara där. Ja, så är det. Fan, nu kan man gnälla mycket på forward. Man är back. Ja. Det är bara skicka. Det är det som är bra här liksom. Bara så här. Det är bara att ta emot. Men du, Robban. Jag tar med mig dina tips. Jag kommer försöka använda mig av... Liten Robban special. Den här liten bromsar. Ja, om jag får läge. Ja. Tack som fan. Tack så. Jag ska spela back här i IK-Panten. Det ska bli jäkligt spännande. Det är division 3, så jag är lite orolig över min nivå. Jag har gjort allt jag kan. Jag har ett bra backställ på mig. Jag har börjat med fullängdklubba. Det här ska ju såklart bli svart kärrtejp. Det är en backspelare inte med vitt. Mina influenser nu för backen, det är ju såklart Robban Nordmark. Han har fått mycket tips av. Men även vill jag se ut lite som Peter Hasselblad, Thomas Eriksson. Där, den nivån. Alltså glas ut, pass knävecken, mycket burskydd. Alltså den... Jag hörde att jag var uppsatt som sjunde back. Det blir inte mycket speltid. Det här, vilken jävla magisk hall också. My cup of tea, som jag brukar säga. Kolla här. Drömmen. Tydligt, enkelt, kansli.
Cafeteria. Inga problem. Ska vi träffa headcoach Tomas Mässon. Tja! Tja! Kul att vara här. Det här är Joakim Tillgren. Han har gett Panten 40 år av sitt liv. Spelare, ass-tränare, lagledare, you name it. Nu är han både GM och tränare i klubben. Så det är han som har värvat in mig. Hur känns det här då? Var en anrik ishall. Malmös äldsta. Ja, den är underbar. Man kom in. Jag fick känslan direkt. Det är precis en sån här hall jag tror att jag passar i. Ja, det var trevligt. Jag är som back. Jag är lite mer. Jag tänker att jag är Peter Hasselblad-typen. Jag ska en riktig vara... brunka alltså. Ja, jag lite sarg ut. Ja. Ja, glas ut och lite pass i knä. Det gillar vi. Det gillar vi. Men ni samarbetar kvar fortfarande mellan Malmö och Panten. Eller var i alla fall. Nu är ni i trean, men på väg upp. Ja, alltså jag har ju en väldigt god relation med Patrik Sylvegård. Har alltid haft och även nu Thomas Kollar. Och... Ni kanske skickar någon scout. Kanske sitter Sylvegård. Kanske sitter på läktaren. Ja, man vet aldrig. Nej, därför... Eller Kollar smyger in. Ja, kommer in och kommer. Så det är så mycket pressa och de behöver ju bra backar. De behöver verkligen... Defensiva bra backar med svart tejp. Det är exakt. Ja. IKP där, eller Vimpen där, är det originalmärket? Ja, det är originalmärket. Jag har faktiskt en sån tröja hemma. Den var ju stickad i ull. Och du vet, här var ju på den tiden när man började, det var ju uterink. Ja, det är klart. Och du vet, när man trillade med den så var det som en blyväst. det var rätt tungt tredje perioden. Det var... Jag vet knappt vad det är för någonting. Nej, Sparbankscupen 1-99. Men ni vet, om ni går upp så är jag med på festen. Absolut. För jag är ju det, eller får se nu, om jag får ta ett byte, då är jag i alla fall det med i laget. Det är klart, du kommer få spela, det kan du vara lugn över. Så att ja, du får klart vara med på... Upp, om ni går upp. Festen också. Ja. Den ser vi fram emot. Om inte Malmö har signat mig då redan. Men vi får se. Björken ska ju vara... Jag hoppas att jag kommer att spela mycket, men han ska vara min lilla mitt ankare, om man säger. Mm, han är fullt medveten om det också. Så att, Det påminner om när Robban Nordmark gjorde comeback hos oss i Djurgården när han var tränare. Det blev han ju spelande tränare. Yeah. Så Tjärnqvist, eller om det var Kronwall, fick åka från hörn till hörn. Mm. Nordmark stod bara framför mål och dirigerade. Bara, dit! Så det kommer jag vara lite nu. Björk, där! Där. Ja, men du, jag ska gå och kolla lite på hallen, gå och stretcha, du vet, jag är noggrann, jobba lite, jobba över ryggen, foamrolla och värma upp. Och värma upp på det, så att, jag går iväg. Vi ses så småningom. Ja, det gör vi. Kul. Ha det bra. Ha det bra detsamma. Ja, nu har jag kommit in i min nya hemmarena. Det är lågt i tak som jag gillade, plåtigt. Hög sarg också, det är lite jobbigt. Nu har jag inga griller på, men... Det blir... Det är mycket mer referenspunkter. Om ni tittar på isen så är det ju aldrig sett så här mycket linjer på en is. Alltså hoppas inte det är några andra regler i Division 3 södra. För då är jag rökt alltså, om det här har någonting med. Ganska tajt. Jag når ut. Jag är full längd på klubban så jag når ju från curlingcirkeln ut. Då behöver jag inte åka så mycket griller. Kan jag lite med lite Ronny Pettersson svepa. Jag menar, har du Ronny Pettersson och Hasselblad på varsin backplats här, då täcker de hela zonen. En grej som jag också gillar är ju att, som ni ser, man kan inte gå ut någonstans här. Efter paus, om det är tjafs, möts i lagen här och går ut och träffas. Så det kan bli lite tjafs där. Så där gillar man ju. Det kommer bli... Det känns som det är upplagt för lite ruffig stämning. De har ju varit i Allsvenskan så det borde varit ganska bra omklädningsrum kan jag känna, men det är mycket bandyklubbor, har vi kommit rätt? Tjena Christian! Tjena! Klubba är det här eller? Det är bara Mattis. Det är Mattisen? Ja, han är snäll mot. Jag är ingen material i det så du vet, så du kommer inte få mycket jobb med mig. Jag spelar med samma klubba utan slipning, allting. Det lilla jag lirar. Jag kommer vara din dröm. Tja! Det här är Johan Björk. Han har 11 säsonger med Malmö Redhawks och totalt 250 SHL-matcher i bagaget. Under sin fjärde säsong i Panten får han nu något att bita i. Han ska bilda backpar med mig.
Och du ska ju, vi ska kampera ihop ibland i alla fall. Ja. Som back. Du kommer jag ju styra upp det här. Ja, men det kommer jag nog försöka göra. Men jag kan säga som så att orken finns ju inte där. Så jag tänker att du jobbar i båda hörnen. Jag sa precis samma sak till Tillgren här. Att vi, så håller jag mig framför mål i egen zon. Exakt. Så kör du liksom. Och så vinner du puck så bara in med den till mig. Så sticker jag på anfallet. Så sköter du. Så jag kvar där nere. Ja. Men jag har ju tagit, skulle jag ska du vara brunkar lite så. Ja, jag ska vara. Lång klubba. Jag kör full längd också. Ja, du gör. Ja. Svepet. Stora svepet. Bara går ner och så börjar svepa så här. När de kommer. Ja, ja, precis. Det var mycket importer hörde jag. Det var ju 11 man i importer. Så det är... Ja, oh, har vi det? Kanadensare, tjecker. Vad fan. Ja, det kan bli tjafs och det kan ju smälla lite när som. Det är liksom heads up. Heads up. Ja, jag kommer, du kommer inte se mig mycket ute i hörnorna faktiskt. Jag tror att jag kommer försöka bevaka, täcka av, zon. Ja, ja men jag jobbar också så. Jag orkar inte. Det vet man har inte. Låt dem snurra. Ja, men låt dem vara där ute. Har ni liksom gym och... Ja, men vi har ett riktigt ryssgym. Det är kvalitet på riktigt. Ja, men det här var ju ändå sjukt. Ja. Man gillar att det är mycket stål. Att de här ändå finns. Ja, ja, ofta ja. Man är på typ... Man var på någon gym, lokalt gym, satsen. Då gick man alltid så här. Precis. Och så bara... Jag tycker sen, det här är ju... Ja, men alltså... Det går ju att sitta på nu. Ja, precis. Kör det mycket fys nu när det blir trien då? Försöker? Nej. Vet du, första gången när jag... Det var för 2 år sedan. Då hade jag hållit upp i 2 år. Så jag var med en träning innan seriestart. jag trodde trean var liksom... Ja, men du vet, det är lite gubbahockey. Kanske lite högre och så liksom. Men det är ändå chill liksom. Ja. Jag kommer ut där på värmningen, frostar borta. Vet du, tittar över bara... Alltså, de kör ju för mig. På riktigt, jag höll ju på att få en chock. Ja, det är så jag känner nu. Alltså, det var liksom, jag var tvungen att ta till. Jag måste vila nu. Jag fick sitta 5 minuter på bänken och bara liksom försöka hämta mig. Jag brukar ju alltid ha han som är mest vältränad bredvid mig i laget. För jag vet om att han orkar ju köra. Han får ju köra och hämta alla puckar liksom. Det blir lite skillnad idag. Det blir lite. När vi gör ihop, det kommer inte att ha han. Ja, men vi går på rutin. Ja, bara rutin. Christian. Tjena, Christian. Lings. Vi här kör lite gym extra, gubbar. Det är lugnt. Det är lugnt, va? Det är viktig match för dag, boys. Jag sa det också. Nej, nu. Jag får känna på det. Jag lägger på 110. Oh, jävlar, den kändes ändå lätt, alltså. Den här gamla klassiken har ni för fan här. Här gjorde man ju hemma själv. Med gamla gula innebandyklubbarna. Bara nöta. Men onödigt, jag kommer inte använda handleden idag. Då blir det ju... Kör det 10 gånger, eller där, kör det 10 gånger bara. Helt blött, jag skulle tagit ur det här jävla trunken i garaget. Dock skulle jag vilja ha nya snören, för det här är ju... Du, snören sa de om man kunde få... Det kostar. Ja, men jag tänkte jag ska fylla på trunken med snören och det ska vara tejp och... Det var ju inget material i rasen. Nej, jag vet inte. Just det. Börja med snören. Det är bara snött. Och svart tejp. En defensiv back kan inte köra vitt. Vaxat. Har du kladd? Iso. Tjeckiskt. Materialen var lite... Han var lite intresserad av min klubba. Att det är ny. Har ju egen branden. PM. PM-klubba. Det är inte mycket PM-klubba nu längre på. Fan. Du har alltid kört kladd, men det har ju gått... Ja, jag gjorde det när jag var liten också. Ja. Väldigt, väldigt liten. Jag är inte så noga med just...
hela bladet. Här är så jävla backtaping. Där, hela bladet. Så får man inte göra. Det blir paj. Ja, det luktar gott. Det, kan man ju, det är ju enda gången man kan sorra. Här får vi se en sorro. Så skulle vi se att typ McDavid gör så här. Har vi någon tuggummi? Vi fick inte ha den i Djurgården. Man kunde tugga sig på tungan. Det var bara Linkan som fick ha. Och Ragge. Och har garvat här. Deppet ger backen. Det kommer nog bli mer så här. Nu går vi. Let's go. Och den här gamla heliga stretchen också. Här var ju sett gubbar. Det var för man ser NHL-grabbarna titta så. Jag vet inte ens vad jag gör. Jag bara står och sitter och sträcker ut. Det är jobbigt att tugga jävla tuggummi. Jag fattar inte hur de klarar det. Jag biter mig två gånger tunga faktiskt. Så där hade faktiskt Wikegård rätt. Nu grabbar, 3 minuter på gå. Let's go! Kör vi boys! Skönt om man ändå gör så här. Fortfarande mun. Jag är lite nervös, men det ska nog gå bra. Jag har bra medspelare, så det plexa ut bara. Det är lite... Jävlar! Var ska jag sitta? Sitter ganska tajt, lite NHL-känsla. Ja, jag är inte riktigt säker. Jag kommer ropa till när det är dags för mig. Än så länge ingen förtroende. Vem tar jag? 58. Vem tar jag? 58. Okej. Okay. Skrik på mig mycket där. Tänk om vi kan få en teg i office. Icing, domaren. Riktigt. Offensiv tek. Vill du ha den här uppe eller? Kom on! Hej! Hej! Du kan ingen av alla kvar. Är han överlevde? Åh helvete, bra! Ja, men upp en hämte! Jag tappar pucken! Jävla stressade nu! Oh. Fan, bara kör alltså! Ja, det var kul första biten. Jag hade lite strul med pucken, men det är precis som förväntat. Men det var ju som man lirade, så det är ingen... Jag har spelat med det i 20 år, så... Det är ren överlevnad. Här är ju tight match. Här vill man inte i morse. Lite no looks där. Lite no looks. Det här var ett jobbigt lite. Jag hamnar ofta i backposition, alltså... Låg defensiv back, så jag vet. Alltså en bra back ska inte synas. Då är man bra. Det är en av visor som jag har lärt mig från Ronny Pettersson, och det kommer jag hålla fast i. Det här gillar jag. 1-0 till oss är bra resultat för mig. Det gillar man ju som defensiv back. Jag vill heller inte vara ansvarig för att vi släpper in. Jag vill ha lite marginal, nu när jag tänker efter.
första pärren kändes ganska bra. 5-6 byten. Stabilt, defensivt. Men jag skulle ge mig själv 2 av 5. Alltså godkänt. 2 plus. Som Lasse Falk en gång sa till mig. Så länge jag inte snackar med dig så är jag nöjd. Kommer! Där gillar man ju som defensiv back. Vända 2 pannkakor och sen passa hem. Jag trodde egentligen aldrig jag skulle säga det här, men använd backen lite mer, gubbar. Det här är en viktig sked i matchen. Det är nu en defensiv back ska vara avgörande. Åt rätt håll. Bra pass! Nu börjar det hetta till lite, nu smäller lite. Jag åkte på en propp här. Och det är inte så att jag glömde numret på honom kanske. Oj, oj, oj! Det är jävla balja! Mycket bra! Bra, boys. Nu är du Erik Karlsson och jag är Hasselblad. Vem var det som var back? Nej, där har jag. Där han. Ja, Björke. Ja, Björke. Jag har inte av med någon kraft på honom. Ja, går han. Oj. Jag joggar för han är bara när han hamnar på ryggen egen sol. Det var stanna, han har kört liv. Oj, det är PP. Jag ska gå och snacka med supporten är precis lika viktiga som tränarna. Black Panthers, de har funnits här rätt länge tror jag. De står här borta, de har lite eget bås här. Tja boys! Vad tycker ni i nya backen? Ser den fin ut eller? Ja, för fan. Det ser jättebra ut. Sådär va, men det kommer. På den här nivån så gör du ju en förträfflig insats. Ja, tack. Skönt att höra. Tycker vi i alla fall. Säg det till tränaren, jag får inte lira någonting. Hur länge har ni? Man har ju hela tiden. Supporterklubben Black Panther bildades den 13 september 2005. För 16 år sedan, utav mig. Jag heter Tony Kalagic och utav Martin Tussell här. Så ni har gnuggat här varje match. Ja, och vi brukar normalt sett vara många fler, men coronan har ställt till den. Man hör det ganska bra där. Det gör så då. Det lät faktiskt först. Jag sa det i kameran. Det lät som att de skrek hata Fimpen. Jag vet inte hur fan är det nu. Nej, det är för fasen. Det är nog en dialektala krumbukter. Ja, det blir det. Som är det inte många fans som har behövt vara med om att vara i Allsvenskan och sen nästa år spela Division 3 heller? Nej, vi har gått igenom många prövningar. Vi är en stor Panther-familj. Det är nära avstånd mellan spelare, fans, klubbledning. Kommer du spela i den här tröjan mer eller det är sista gången? Jag får se vad tränarna säger. Jag har inte rosat marknaden än. Det ska ju en jävligt bra tredje period tänkte jag. Då... Om ni täpper till lite mer så tar ni hem det. Ja, vi ska göra det. Vad har ni här inne för någonting? Varsågod och kom in. Jäklar, tjena. Tjena. Här är trumslagaren, det är lite kaffe. Och... Jajamensan, man kan bara sitta och värma sig i paus. Är det några spelare som brukar gå in och sätta sig? Du är den första. Det är den första spelaren som är i alla fall i den här dressen. Ja, som kommer hit då. Ja. Det här då, är det ert farmarlag? Absolut. Självklart är det så. De skickar spelare hit om ni behöver. Så, om det behövs, ja. Än så länge har de inte behövt göra det. Men Barkov skulle ju kunna komma. De får hålla sig där borta. Absolut. Hur många brukar det vara här inne? Ja, normalt sett brukar det vara kanske 10-15 personer. Men vi har rekordet på 27. Och vi borde egentligen kalla hit Guinness rekordbok. 27 här inne, det är tajt. Det är tajt. Men det jag gillar med det är att ni kanske har en liten grillkväll då. För ni har en grill, det är få supporterföreningar som har inne grill. Ja. Grilla inne, 27 pers, lite korv, mysa. Ja. Ja, det är starkt. Det skulle jag vilja filma. 130 bortaresor har vi gjort hittills. Ja, det sen vi startade. Mig, du har ändå lirat i 12 år. Du får hänga med någon gång. Ja, får göra det. Ja. Fan, fint. Tack så mycket. Varsågod. Nu gäller det bara att jag inte ger bort mig och schablar bort segern. För då ryker den här tröjan. Ja, tusan. Det gör du inte. Så blir vi jagade. Vi tror både på dig och Panton. Tack så mycket. Tack själva.
riktigt defensiv assist. Det gick in, skott på stoppen, ut i hörna. Någon tog den där, gjorde en passning och så blev det mål. Det har egentligen inte alls med att göra, men det är så man plockar poäng som defensiv ass. Ja, nu ska jag in igen. Man får fortsätta förtroende. Så fort man gör poäng så tränar jag direkt för upp ögonen för. Jävla flyt han har. Bra boys. Helvete, nu jävlar är mycket istid på. Bra Björken. Jävla snyggt. Bra styrning! Nu börjar det levereras här. Det är originalbackpar som går in och levererar. Två stora starka backar ihop, det blir det så. Vimpen och jul nästa! Åh helvete! Det är lugnt. Ja, bra. Det är väl tok på dig, va? Ja, sista bytet också, skönt. En liten skottäckning. Så har jobbat defensivt back, det går ofta sen. 15 sekunder kvar. Bra, mycket bra. Rätt onödigt! Bra boys. Good job boys. Bra, good. Jag fick matchpucken. Det var härligt att få. Ja, jävlar, jag är som sagt mest nöjd med mitt skottblock där det är 14 sekunder kvar. Ta ett block i armen, gå ner på knä och ta den. Det är sånt där som man tar med sig som defensiv back. Poängen är, det är skitsamma, det är ingen som kollar på det. Men scouterna här uppe, om Sylve går det här och kollar kanske här kollar. De kommer ta med sig det där blockade skottet. Jag träffar ett neve, hip hip! Bra, bra, bra! Bra boys! Ja, vad skönt. Jag vet inte, ska säga så mycket. Kan hälsa alla forwards, det är inte så jävla svårt att vara back alltså. Det är bara glasa ut så får man ha pinnen. Allt klär en skönhet, som man brukar säga. Det var ju ingen vidare värst svårt att vara backklippa. Även om det ryckte Erik Karlsson-nerven lite då och då. Tur att Björk höll ordning på mig. Med Black Panther i ryggen var det dock en baggis att hålla ren framför mål. Och att dansa på offensiva blå. Såg du Nordmark? Lidas 2.0 levererade. Hoppas du är stolt. Nu är det bara vänta in att Kollar eller Sylvegård hör av sig. Jocke, 40 bast i panten. Sättet du vigt ditt liv åt denna förening är mäktigt. Tillsammans med Betssons idrottsfond skänker jag 20 000 kronor till dig och klubben. Ni kanske ska rusta upp gymmet, eller varför inte bjuda supportrarna på en bortaresa. Tack för att du värvade in mig och gav mig chansen att leva ut min inre Ronny Pettersson. Nu har det blivit dags att vässa pennan. Nästa stopp, Brunflo. Så du vet inte om att Krutov och Larionov har spelat här i Brunflo? Jo, det har jag för mig hört talas om. Och det är inte omöjligt att de har sett Janne Schaffer live. Thomas Roos på hela jävla sidan fram på sin egen tidning. Jag vill ha slipat och så vände ni bara på skridskorna. Sa att det var slipat och ljög. Har du gjort det någon gång? Om det inte är så att det är nästan ett friläge, då kan du hålla in båsen lite. Ja, lite grann.